Ja, nu sätter vi full fart på New Mexico. Låste upp detta fartyget igår. Jag har inte gjort någonting med att jag spelat två omgångar. Det är riktigt slött. Det ska vara ett bra batchit när man fulluppdaterat det, men nu i början när man har precis inte uppdaterat någonting på så är det riktigt värdelöst faktiskt, tycker jag. Det är väl bra kanoner på nära håll, men du behöver komma väldigt nära för att kunna skjuta. Du skjuter bara typ 13 km. Det är väldigt kort. Ja, det är en maxfart i alla fall. I original, 18 knop. 18,6. Det bara kör in i het elden direkt så man får lite... Kan komma när de blir träffad något. Jag ska försöka. Jag har en annan New Mexico. Jag får bara skjuta dem. Han sköt på mig. Han missade. Inte hur som jag kan skjuta han. Efter så det blir fler. Ja, det fick vi några veckor. Sen kommer vara lite ny iväg. Jag kan ju faktiskt skydda mig för att han hinner skjuta. Men fan var det nu då? Det jävla kräket där borta. Den där första New Mexico kommer skjut på kommer nog anfalla mig nu. Håller, kom ut här. Jag har faktiskt några salvet i hand också. Han var en ny till där. En liten klip hoppas jag på den. Nej. Precis, jag har skjutit ut. Den kan vi inte skjuta på. Bara en chansning där. Det var för långt, tror jag. Nej, jag fick in två träffar. Nu börjar de peppa lite.
Radio's home, sir. Torpedflyg, det är inget bra att få på sig med det som inga hanterar typ. Försöker svänga fullt, men det är så här ordet som det är. Jag har inte efter mig, jag tror inte att de är det. Vad är de nu? Torpedos to starter. Ja. Hull breach, we're taking on water quickly. Inget anter. Det är nog risk att jag blir sänkt här nu. På grund av att jag brinner upp. Där dog jag. Träffade jag. Oh, 6-7 träffar sista där. Det var bra. Så. Han har kunnat ha med länge om man inte har flyganfallet på sig. Men inget antier. Så är det lite svårt. Men den kommer bli mycket bättre sen när man uppdaterar fullt. Tack för att ni tittade.